det som inte du vet att du är med Mike Taylor sådär. Ja, man kan inte vara det. Oh, det skulle vara aldrig vara sådär. Ja, man vet inte vilket som är det livet nu. Ja, jaha! Oh, ja, det kanske var till och med det. Aha, vilket som är det med det. Och till och med det som är det med det. Jag vet inte hur det skulle vara med det. Men det skulle vara...